Hej och välkomna till Koalas Kryp In. Det är jag som är Koala. Och välkommen till min julvlogg. typiskt att det första jag behöver göra rycka vatten. Hur som helst. Igår blev det ingen vlogg. Så ni har inte missat något. Det hände en del igår, jag spelade in lite, men jag blev avbruten hela tiden. Så jag kände att till slut var klockan så sent. Och jag bara, nej, okej. Det blir ingenting idag. Men ja. Idag så delade jag ett inlägg på Instagram och i en av mina Facebookgrupper om min bild på liksom min morgonritual, kan man säga. Alltså en bild på vad jag har med, vad jag har och så. Och i den här processen, när vi har, när de håller på med den här vattenskadan, så har vi behövt leva ur kartonger i princip. Vi har liksom tryckt in alla möbler i sovrummet. Och sen så lever vi ur ett par kartonger. Och några bokhyllor som vi lyckades liksom frigöra. Där vi främst har bestick och sådana saker, tallrikar, bestick, glas, lite köksgrejer, men också lite kläder. Och någonting som jag har lärt mig i den här processen är att det går att leva med bara typ prylar i, egentligen så går det att överleva med liksom grejer i en kartong, bara av det mesta i kläder. Jag har ju inte behövt leva så minimalt, minimalistiskt, utan jag har ju kunnat ha två kartonger. Eller liksom kläder som skulle kunna få plats i en kartong. Och det var typ det jag hade tänkt om vi skulle behöva bo någon annanstans i den där processen. Så tänkte jag att ja, men kläder i en kartong och sen prylar i en kartong, och så får man ta med sig det liksom när man är någonstans. Så i den kartongen där jag har prylar, så har jag dels det grejer jag behöver för att kunna jobba varje dag. Men också en stor del av det är såna här grejer som jag främst för kanske bekvämlighet och för mitt medicinska och magiska utövande. Som till exempel min journal som har varit med i en av vloggarna. Och ljushållare, ljus. Nu ska vi se. Journal. Ljus och ljushållare och tändstickor. En snäcka och bränna stickor i. En skallra. Jag har en trumma upppackad, men trumpinnarna åkte ner i någon låda. Så typiskt. Sen har jag lite liksom ett favoritte och min tekalender. Teet är te för att kunna somna lättare på kvällarna. Speciellt nu när det har varit så mycket stress. Och salmonellkakor naturligtvis. Och det jag behöver för att kunna göra det. Det har varit kanske totalt på de här 3 veckorna. Så kanske det har varit 3-4 dagar när jag inte har kunnat göra det överhuvudtaget. För att vi har behövt tränga in oss så mycket att det inte har funnits plats rent praktiskt. Men jag hittade liksom ett sätt att kunna koka vatten i vattenkokaren. Hälla upp det i en kastrull. Ställa muggen mitt i kastrullen. Med växtdryck och kakao. Och sen låta det smälta ut i det här vattenbadet. Och sen vispa när det var varmt. Och sen dricka det liksom. Så det funkar. Och sen här min mesa och en handfull kristaller framme. Jag hade egentligen typ en hel låda kristaller. Men när vi var tvungna att flytta in alla möbler i sovrummet så hamnade det lite bakom. Och så nu kommer jag inte åt dem. Så en handfull kristaller som jag har liksom framme. Och jag pratade också om i ett vlogginlägg om det här med det andliga apoteket. Där liksom alla mina stenar och allting jag har jobbat med finns spirituellt. Liksom finns en genväg till varje grej i det apoteket. Så jag kan liksom fortsätta jobba med mina kristaller och med till och med kristaller egentligen man inte har. Men
Jag kan jobba med kristaller som jag har fysiskt men undanplockat spirituellt genom att gå in i det apoteket och liksom plocka fram dem och sitta med dem. Så när jag gjorde den meditationen så, eller den resan, och reste ner till mitt andliga apotek, så jobbade jag bland annat med bronsit och sen en månsten som är, som jag inte kommer ihåg vad den heter, men den är ja, det är en månsten i alla fall. Konstantin, en viss typ av från en speciell trakt liksom. Bruten är en speciell trakt. Och sen Golden Mica, eller vad kan det heta på svenska? Egentligen är det ju typ gulden, alltså mica och de stenar som typ lepidolit och det är ju egentligen glimmer på svenska. Så det här är typ guldglimmer kanske. Och sen en kaktus, en gul kaktuskvarts som också kan kallas för andekvarts tror jag. Och sen min rosa rosenkvartsorm som får i mitten av min lilla ljusbricka som jag har valt att ha. Så jag har den i mitten, så har jag min runa som jag jobbar med just nu, och sen så har jag lite, kanske lite andra kristaller och tänt ljus på morgonen. Och sen så har jag min skallra, min snäcka, tändstickor och ceremonidryck, te eller kakao eller någonting sånt där. Och beroende på vad jag behöver just där och då, eller vad jag vill jobba med just där och då. Och sen min journal som jag skriver i. Framförallt den som jag skriver liksom mitt medicinska utövande i. Liksom runor jag drar, meditationer jag gör och lite annat sånt. Liksom. Så det är ungefär det som jag har framför mig. Jag skulle, och grejen är att om jag bara fick välja en sak så skulle jag välja två. Och då, och liksom att bära med mig. Så typ som när jag åker, om jag åker hem till någon och sover. Då, och liksom bara kan packa en ryggsäck. Så blir det naturligtvis kläder, så blir mina runor, så blir min mesa. För den sover jag med på nattduksbordet. Så det är liksom det som jag verkligen känner att åh, det här måste jag med mig. När jag åker typ till stugan så har jag en resväska. Och typ halva resväskan är sån här grejer. Men då tar också en trumma tar upp ganska mycket plats i ena halvan av resväskan. Det är en riktigt stor resväska. Så jag tar med mig ganska mycket grejer när jag är ute och far. Och sen är det så att jag har märkt vad jag kan överleva på. Men jag har också märkt att jag vill inte bara ha de grejerna. Utan jag vill ha tillgång till allting som jag tycker om. Och liksom allting är inte nödvändigt för mitt utövande. Egentligen, gott folk. Så behöver man ju främst sig själv. För man har kraften inom sig. Och kanalisera och förmedla kan jag göra utan hjälpmedel egentligen. Men jag gillar att ha runorna till hands och jobba med dem. Och använda dem som medium liksom. Och jag gillar, egentligen älskar mina runor. Och jag älskar min mesa och kunna liksom ha den som förstärkare när jag ger healing eller när jag tar emot healing eller när jag bara mediterar med chakragudinnorna. Så det är liksom, man överlever på ganska lite, det gör man. Så det har jag lärt mig exakt vad jag kan överleva på under ett månvarv är det snart liksom. Men jag vill inte. Och vem vill det egentligen? Det jag har lärt mig också är att allting jag har behöver jag inte. Så när jag och min sambo är överens om att när vi packar upp grejerna sen när den här ordealen är över. Så kommer vi att rensa ut en hel del och liksom skänka bort eller sälja och sådär. Och vi kommer ta inte jättemycket tid. Men vi kommer ta tid på oss. Alltså vi kommer liksom inte stressa igenom den processen utan tillåta oss själva att liksom packa upp i lugn och ro. Och först liksom the basics som man behöver. Och sen, eller egentligen inte, för vi har ingen aning om vilken ordning vi har ställt kartongerna. Jo, alltså det nödvändigaste är i kartongerna längst utåt. I det utrymmet där vi har fått ställa in kartonger.
För att det har vi ju packat ner sist liksom. Så att ju mer nödvändigt vi har känt att det har varit, desto längre fram står det. Och så ju längre bak vi kommer, desto mindre har vi känt att vi behöver grejerna egentligen. Men vi kommer att packa, liksom, ta några kronor i taget, packa upp dem och se vad vi verkligen känner att vi vill ha kvar. Och jag tror i ärlighetens namn inte att jag kommer rensa ut så mycket kristaller till exempel. Jag har så många. Jag kanske ska räkna dem när jag packar upp dem. Om ni vill veta. Jag har så många. Jag har så många kristaller. Jag har så många anteckningsböcker. För jag har sparat anteckningsböcker. Alltså de är ju som mina medicinska magiska dagböcker. Till viss del. Och sen så har jag anteckningsböcker som jag använder. Bokala skryp in. Och sen i min hundverksamhet. Där jag liksom skriver upp planering. Och allt möjligt. Så jag har jättemycket anteckningsböcker. Och de kan ju inte nödvändigtvis göra mig av med. Men. Och vi har inte riktigt plats att arkivera heller. Det är det liksom. Vi har ju ett förråd. Men det är ganska fullt. Men vi har också kommit överens om att vi ska gå igenom förrådet. Kanske till våren. Att vi verkligen går igenom allting. För de grejerna som är där. De har inte vi använt på minst 2 år. Jag packade ner en massa grejer i förrådet. Jag rensade i mina grejer i förrådet 2019. Och jag har inte varit där sedan dess. Så det finns ganska mycket där som. Kanske någon kartong. Med liksom. Sentimentala grejer. Nostalgigrejer. Som jag skulle vilja behålla. Men det är också värt att gå igenom en gång till. Att minnas de här sakerna. Och sen släppa taget om det som man kanske behöver släppa taget om. Så det blir nog en process som vi går igenom. Både tillsammans och var för sig. Efter det här. Så. Ja, det har varit en intressant och på säkert nödvändig process, även om det är svårt att se det när man är i den. Det är nödvändigt för vår lägenhet att liksom, så. Men det är säkert också nödvändigt både mentalt, fysiskt och spirituellt på alla plan liksom. Och sånt ser man ju inte alltid förrän efteråt. Så det ska bli spännande att se liksom vad som händer efteråt, hur när det här har lagt sig och när man har landat i det nya. Och jag tänker verkligen ta chansen att liksom tacka av saker. Jag tycker om det uttrycket, tacka av saker. Det är ett uttryck som jag lärde mig att använda när jag gick igenom KonMari-processen 2019 då. Och det är en historia i sig, så det tar vi en annan dag. Men ja. Vad skulle du, jag vill avsluta med en fråga er. Vad skulle du, om du bara skulle, några olika scenarier. Om du bara skulle få packa ner grejer i din ryggsäck. Om du var så bara, nej vi måste, inte kanske så här, vi måste utrymma. Men alltså, om du ska någonstans och bara packa ner en ryggsäck. Vad tar du med dig då? 2 eller 3 saker kanske. Vad är det viktigaste att du tar med dig? Om du ska vara borta en natt eller en helg eller kanske till och med en vecka. Om du ska på semester en vecka, 2 kanske en månad och liksom inte kan ta med hela ditt bohag men ändå vill ha en liksom någorlunda lyxig vill jag nästan säga. Alltså någorlunda vardag liksom med dina favoritsaker och liksom du behöver egentligen inte välja bort så mycket men du måste ändå få plats i en resväska liksom. Vad packar du ner då? Och sen 3, vad skulle du ha i din kartong i en sån här situation? Om det är en situation där ni måste packa ner grejer i kartonger och utrymma. Och sen ha det så några veckor, 2 veckor till ett månvarv. Vad är viktigt för dig att ha som liksom minimum men ändå inte barskrapat så att säga. För jag har ju ändå haft en kartong. Jag har kunnat liksom välja ganska mycket att ha i min kartong. Så att det har inte gått någon nöd på mig. Det enda jag egentligen har saknat i vardagen är alla mina kortlekar. Jag brukar dra ganska mycket kort och jag tycker det är mysigt och trevligt. Och det har jag saknat. Den biten har jag saknat. Jag har använt runorna istället. Så att det har inte gått någon nöd på mig. Men det är någonting som jag kanske skulle göra annorlunda. Om jag hade vetat det från början liksom. Om jag inte hade varit så stressad i början av den här processen. Då hade jag nog tänkt efter lite extra där.
tror jag faktiskt åtminstone valt en eller två lekar. Jag kanske till och med vet vilka två. Fast du vet, om man får välja två, då vill man ha tre. Men jag hade i alla fall kanske lagt lite mer tankeverksamhet på det. Så det var allt för mig idag och igår. 16 och 17 blir det här liksom ihopslaget. För gårdagen handlade ganska mycket om vad vill jag ta med mig. Igår drog jag liksom på det massa med runor, olika hamnade i situationer där jag liksom kände att nu är det dags att välja vad jag vill ha med mig in i det nya året. Vintersolståndet typ på onsdag. Så igår handlade det väldigt mycket om så här, att komma till med insikterna om liksom vad jag kan tänka mig att släppa taget om när kartongerna kommer tillbaka in i lägenheten och så vidare. Så det, den här vloggen gäller verkligen för både igår och idag. Min inre process liksom. Så det var så skönt förresten igår när jag efter flera dagar äntligen kunde dricka lite salmonellkakor igen på morgonen. Det var verkligen en guldstund på morgonen att kunna göra det. För vi fick golv. Vi har inte fått det färdiga golvet, men vi har fått åtminstone tillfälligt golv att gå på. Som liksom kommer under det riktiga golvet. Så vi kunde gå in i köket igen och jag kunde liksom, ja, det är svårt att förklara, men jag kunde i alla fall göra min ceremoniella kakor på morgonen. Och det var guld värt. Och nu gör jag inte det varje morgon, men just igår kände jag bara, åh, vad nice att kunna göra det här igen. Och jag verkligen tog tillvara den stunden. Så ja, det var väldigt skönt. Vandring skönhet. Så ses vi imorgon igen och tjingling!